Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Danne och Björn. Dagens film är Renfield från 2023. Filmen är korthet. Filmen handlar om Robert Renfield som är Draculas tjänare. Och efter mästarens senaste snedsteg så har de flytt till New Orleans för att starta om. Och medan Dracula håller på att gro tillbaka sitt skinn och allt han behöver för att få full kraft så går Renfield i gruppterapi för sitt medberoende. För Draculas narcissism har brutit ner honom i över 90 år. Han försöker liksom återhämta sig som människa. Samtidigt så försöker polisen Rebecca sätta dit en maffiafamiljen Lobo som dödat hennes far och men stadens korruption då gör det svårare och svårare. Och Renfield drar sig in i det här kommer liksom i kontakt med Lobos machinationer genom att han har utnyttjat terapigruppen för att få tag på människor som han kan mata till Dracula. Det är en actionkomedi med lite skräck då det är en vampyr om man säger så. Ja. Och, men också lite reflektiv över utnyttjande och destruktiva förhållanden. Bra summerat. Mm. Vad tycker vi om skådespelarna då? Ja, det är ju kul att se Cage lika galen som vanligt med alla hans uttryck och speciellt när det kommer till hans ögonbryn. Ja, han är fruktansvärt rolig, Nicolas Cage. Alltså det är en väldigt passande roll för honom tycker jag. Han gjorde en väldigt bra Dracula. Och det är ju liksom också kul att se taken från Rainsfields håll istället för just bara Draka liksom. Renfield och han spelades av Nicholas Holt. Mm. Som också gjorde ett fantastiskt jobb tycker jag den här gången. Väldigt bra casting tycker jag. Han passar som Renfield. Den här övergången från sitt nerbrutna nervösa sätt och liksom hitta sin styrka igen, det är ju ett nyanserat skådespel. Och Cage får verkligen leva ut sina mest teatraliska instinkter där med den här odödliga vampyren som ska behandla hela världen som sin jaktmark. Det som också var kul med den här filmen är ju att man liksom trodde att man hade sett allt när det var typ en person som snortade en stor insekt. Ja, så var det ett intressant sätt liksom att förtära en insekt för att få kraft. Inte äta den, men snorta den bara liksom. Lite småvidrigt. Men det var kreativt. Väl passande för karaktären. Ja, med tanke på att han var en kriminell som förmodligen snortade kokain. Mest troligt. Eller han gjorde faktiskt det i bilen, kom jag på. Ja, okej. Okay. Ja, jo. Så det var ju naturligt för honom. Ja, liksom jag tänkte ju att han blev liksom lite halvtraumatiserad förra veckan, men... Alltså, den här var blodig. Det var gore så fruktansvärt. Så överdrivet så det blir bara roligt. Ja, men precis. Komisk twist på det hela istället för att det blev överdramatiskt på något vänster. Och så har vi ju Awkwafina som spelar polis. Hon gjorde också ett fruktansvärt bra jobb. Jag tycker hon också är en fruktansvärt rolig skådespelare. Eller skådespelerska. Ja, men jag håller med. Alltså det är ju, jag tror hon har ju varit med lite av varje när det kommer till roller. Jag känner ju mest
igen henne från en roll som hon var med i tv-serien Grimm. Och just det. Det senaste jag såg med henne var ju Ten Rings. Och där gjorde hon också jätteroligt från sig, tycker jag. Och så har vi ju Ben Schwartz som spelar Teddy Lobo, som är en av huvudskurkarna. Ja. Och så en rolig figur. Mm. Man ska vara skurk i stor familj liksom, där de är brutala, men han verkar så fruktansvärt feg. Och de tyder på att han inte har mördat någon. Han är mammas pojke. Ja, det kändes ju lite grann som så. Så han, liksom, han är väldigt stor i orden, men han verkligen liksom, när det kom till att faktiskt skada honom, så tvekade han hela tiden. Så fort det hände någonting så skrek han ut att han ville ju veta antingen om mamman kunde komma dit eller om... Ja, när han först pratade med Dracula så ville han att mamman skulle mötas då. Så verkligen mammas boy i alla möjliga sätt. Ja, men det var lite roligt. Det var en sån stor kontrast med tanke på vart han kommer därifrån. Liksom, mm. Och vilken, liksom, vad han sysselsatt sig med. Men utöver dessa så var det inga andra som stack ut så mycket, tycker jag. Inom skådespeleriet. Det var ingen som var dålig. Det var väl hon som spelade polisen då. Liksom att hon... Visst var det... Var det Rebecca hon heter? Mm. Hon tyckte jag gjorde ju liksom ett bra jobb. Hon ville ju verkligen få revansch. Jo, men det är Awkwafina som vi pratar om. Mm. Hon gjorde ett bra jobb. För att komma på om det var någon fler. Men jag... mm. Det var väl mer en gruppinsättning, om vi säger så. Att, ja, det var ju övertydligt hur korrupta poliserna var, som var inte konstigt av dem att göra narr av varandra och ja, skrek på varandra utan att det hade någon större betydelse. Ja. Och Kyle som får skit hela tiden. Ja, precis. Fuck you, Kyle. Ja. South Park-referens. Jag gillade ju också den här scenen när Dracula kom till den där supportgruppen och han liksom kastade iväg Renfield och man såg han liksom flyga mer, och så sen så såg man skiftade från när Dracula liksom åt och sen så tillbaka till Renfield som liksom flyger iväg mer och mer. Där i slow motion han fick in att ha alla de här brutala morden på sin kontaktgrupp då. Ja, det var väl en traumatisk upplevelse för alla involverade, förutom Dracula, han tyckte om det. Ja, men hela den där sportgruppen var ju lite speciell, och det var ju liksom sen kul på slutet när de liksom typ de hade fört tillbaka dem till liv med Draculas blod, och ledaren man liksom, ja, tänkte på att ja, men det var saker som man hade fått veta som man egentligen inte hade velat veta liksom, och aldrig kan ose. Ja, det var ganska mörkt faktiskt. Det är lite synd det där att Dracula går loss på terapigruppen här. Det är ju något som ska vara en väldigt dramatisk scen. Men den har ju tagit liksom en huvudplats i filmens trailers och sånt där, så det blir inte så överraskande som det annars skulle vara. Ja, det är typiskt med trailers nu för tiden, att de visar för mycket. Ja, jag brukar inte se på så mycket trailers alls. Det är bättre med teasers, där du egentligen inte får veta mycket. Det är typ en svart skärm och så pratar de bara typ. Det är lite både och när det kommer till trailers. Alltså, vissa gånger så kan man bli väldigt hypad. Ja, men jag vill verkligen se den här filmen. Eller så visar de för mycket av. Ja, men typ som ta Deadpool-trailers. För de har ju oftast inte med filmen att göra så mycket.
Utan de är ju trailers skräddarsydda bara för att vara så komisk effekt. Där huvudkaraktären pratar om filmen. Men det funkar ju för att han är ju känd för att bryta väggen om man säger så, den karaktären. Så. Och sen Marvel i övrigt har ju också tendens att ha trailers som klipper lite i just... Klipperna i trailern är inte necessärt vad som kommer synas i filmen. Utan nej, det kan vara något som är väldigt snarlikt men har definitivt olika betydelser. Ja. Och men då funkar det ju. Jo visst. För då är det inga spoilers. Om det är spoilers så är det i varje fall en... Ja. Antingen är det en spoiler som inte talar så mycket. Eller så är det en spoiler som fördärvar själva trailern och gör filmen sämre. För då när man kommer dit så märker man att det här var ju höjdpunkten på filmen så. Ja, det var ju kul. Och det byggs oftast inte upp så mycket i filmen heller. Speciellt om man sätter i trailern. Så det faller mycket plattare. Ja, och då är det ännu värre. Om det inte finns någon uppbyggnad. Det är bara, och nu kommer den scenen. Mm. Ja, okej. Okay, det var allt. Ja. Nej, jag föredrar teasers istället. Jag tycker man blir mer hyped på det. För min del här håller jag med. Man undviker trailers så ofta och så mycket som möjligt. För annars så kan det förstöra en hel del av upplevelsen på filmen. Och det är ju negativt om man följer mycket YouTube och grejer som pratar film. Tendensen är att man blir spoilad i onödan. Ja, om man går in på hemsidan så ser du liksom... Ja, oh, precis. Det var ju också liksom väldigt många sätt i filmen som jag tyckte var snyggt. Hur de hade filmat allt ifrån när man liksom... såg liksom toppbilder som de hade filmat med drönare liksom över staden och alla slags små scener. Antingen att det är liksom i slow motion eller typ att blodet liksom bara splattrar iväg. Nej, jag håller med. Det var väldigt snygga fight-scener. Väldigt coolt gjort. Bra koreografi. Och så har du med några sådana här wire-scener också. Där de ska hissas upp och slängas runt och sådär. Sådana stuntgrejer som en vanlig människa inte kan göra. Sen att de har använt superstyrkan i det här filmet är insekter. Ja, jag gillar det här konceptet. Han är mindre värd så han dricker inte blod utan han käkar insekter. Ja, det har ju varit en grej i tidigare Dracula-filmer liksom att han får en liten smak av Draculas kraft och det är någonting som sen har utvecklats i bland annat Vampire the Masquerade och sånt där som en att de har en andel av kraft så att de kan leva längre och vara starkare liksom och det är någonting de verkligen utnyttjar i den här filmen. Typ att de lägre i liksom i hierarkin de får käka de får dricka rått blod till exempel istället för människoblod. Ja, typ. Nej, jag gillar idén liksom att servants får äta kryp. Det är effektfullt tycker jag. Det var liksom en annan grej som jag tänkte på. Det var många gånger under filmen som jag liksom funderade på vad det stod på väggen. Och så sen så visade det sig att det var liksom lyrics till en ska-sång. Ja. Det är roligt att de återkom till det när du hade frågat om det innan. Så då fick man ju se den scenen igen med den väggen och så frågade han så alltså, vad står det på väggen? Ja. Snyggt. Nej, men alltså, ibland så kan det finnas sådana där easter egg i filmen att man liksom, det går förbi för snabbt och sen så kanske det står någon detalj som man missar. Det är lite kul. Mm. Och det känns som att de gjorde ju medvetet här eftersom att de återkom till det. Så ja, det var roligt. Man fick skratta mycket i den här filmen. Jo. Med tanke på hur blodig den är så är den väldigt... Ja, den är ju en komedi för all del, men den är ja, väldigt komisk. Den tog inte alls sig själv för seriöst. Nej, men precis.
Och så gillar jag hela den här idén att Renfield har ju som en berättarröst också. Mm. Han som är huvudspelaren i den här filmen. Ja. Från hans perspektiv. Ja, det tycker jag. Det var trevligt liksom, tillägg till filmen. Jag får lite tillbakablickar där de har återskapat scener från Dracula från 1931. Mm, ja. Nästan exakt så återskapade de scenerna i svartvitt. Först trodde de hade tagit liksom scener därifrån. Tills man såg, ja men det är ju faktiskt Nicolas Cage som är där. Så det var väldigt väl gjort. Var en scen där jag tyckte var intressant. När Dracula insåg att han hade flyttat in i en studioapartment. Ja. Och dynamiken var ju som, ja men det här är ju en relation som inte är så hälsosam utan en ganska toxic relationship. Ja, det är ju en del av filmen, men det var ju mer som en relation mellan ett par emellan. Och jag tyckte om att Dracula satt där och sippade på ett vinglas med ögon och blod i. Ja, istället för oliver så är det ögon. Ja, precis. Ja, hela det där utbytet de har där i lägenheten, det är ju liksom en sån här textboksexempel på liksom en förtryckande narcissist som liksom gör sig själv till ett offer, så är det väldigt snyggt gjort. Filmen har ju den här psykologiska dimensionen där som man reflekterar lite över i de här terapisessionerna och det här, att det är en som skulle vara bunden till Dracula på det sättet skulle ju verkligen vara psykologiskt lidande. Jag tycker alltså den här filmen har lite sitcom-känsla av sig. Och de gör det väldigt bra. Jag ser det som någonting positivt alltså. Jag vet att många ser liksom en sitcom som lite B1. Det har ju liksom en förmåga att bli ganska utdraget och skämten kanske är bara men åh. För grejen att om du skulle ta så här laugh tracks och lägga på det i den här filmen, då blir det basically en sitcom. Typ. Ja, mycket bra komisk timing. Men som sagt, det är inget negativt. Det är... Jag skulle säga om man hade haft liksom laugh tracks hela tiden, då hade den blivit sämre. Att det liksom skulle bara ha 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 och sen ouch. Och liknande. För det finns ju gånger där i sitcoms där de använt alldeles för mycket laugh tracks. Liksom. Det drar ju ner en och oerhört. Det blir bara jobbigt till slut. Ja. Det var rent specialeffekter, så tänkte jag mycket på hur de gjorde med Draculas smink. För det är ju en tillbakablick där i början på filmen hur han fångas i solljus och bränns ju till in på benet. Sen han ska vara där och gömma sig i det där övergivna sjukhuset och ska gro tillbaka allting. Liksom den här stegvisa förvandlingen från en sönderbränd köttbit till Nicolas Cage i vitt smink. Liksom. Det är en stilig övergång. Ja, jag tyckte det var faktiskt snyggt gjort. Lite tangent, men som du säger, det gick ju från ett shard corpse till halvzombie till, jag vill nästan säga Palpatine. Och sen ja, Nicolas faktiskt. Cage. Ja, lite Palpatine utstyrsel. Ja, han är ju snyggt sminkad där och har ju liksom verkligen fått den här Dracula-looken med bakåtslickade håret och liksom allt det där. Det är en stilig kombination av Leo Lugosi där. Och så tycker jag han gör det bra med de här löständerna. De här väldigt övertydliga påbyggda överkäken med alla dessa huggtänder. Mm. Att liksom uttala sina repliker på rätt sätt. Och liksom få fram den här släpiga tonen. Det är också en väldigt bra skådespel. Alltså han är ju en bra skådespelare, det är han ju. Sen när han kom, när de tog in kistan till mamman där. Och han kom upp lite grann som Nosferatu var också ett jävligt snyggt. Ja, då hade han ju hela utstyrseln med kappa och allting. Ja, men jag tänker också ljudeffekterna var ju allt ifrån när Renville liksom hade, vad heter det, ätit insekterna till att han fick kraften och när de liksom slåss
man liksom hör alla söliga ljud från blod. Ja, sölljuden var riktigt bra gjord. Det var väl också något visst ljud från när de lyckades göra den här cirkeln. Jag vet inte hur man ska förklara det ljudet. Och den effekten var också cool. Ja. Vad var de kallade det för någonting? Skyddscirkel. Skyddscirkel. Man ska binda demoner och annat sånt där. Som används på ett väldigt speciellt strategiskt sätt. Sen när de använde alla möjliga verktyg som var på väggen mot Rakel liksom. Och sen liksom... glad musik i bakgrunden. Och... Ja, liksom. Ja, det är ju terapi. Så. Det är terapi. Och så att han hade liksom läst igenom alla sätt som de hade försökt att döda Dracula på liksom och gick liksom all out, till och med head innan i cement. I iskuber liksom. Malt ner han i iskuber och så helt i cement och så bara helt ner i typ i klaken eller någonting. Ja, han nämnde också, ja, vi är inte helt säkra på att han är död den här gången, men det kommer ta en jävla tid innan han återupplivs den här gången. Han hade också nämnt att ja, han hade sett en hel del jävla skumma saker Draka hade kommit tillbaka från, så han ville ju göra säkert den här gången, så ska det vara ordentligt. Testa lite ut av varje. Cement med heligt vatten. Oh, effekten när han blir fladdermus också var riktigt cool. Var någon annan effekt han använde när han blev i princip ett stoftigt gasmoln? Ja, när han får in i, vad var det, pesten? Ja. Och det, eller... det var groteskt. Väldigt oväntat så tidigt in i filmen. Men fruktansvärt snyggt. Mm. Kan man säga att det presenterades bra? Ja, det kan man. Där i början av filmen när han, det var ju den här skyddscirkeln, han bröt ju den för att låta Dracula fri. Det här i slutet var ju inte vi för sig han som skapade den till skyddscirkeln, men just detaljen att de gjorde en skyddscirkel med kokain var väl en intressant aspekt i filmen. Ja, för man tänker att det ska vara något så här heligt pulver eller någonting. Mm. Eller att en präst måste i alla fall göra någonting med pulver för att det ska funka. Men nej, det funkar med allt som är pulver så länge man säger de rätta orden. Wicked tumbler räcker. Mm. Ja. Nej, men alltså det, jag tyckte ju också det var kul med den här prästen när han liksom hade använt alla de här orden och liksom bara var helt förvånad. Va? Det funkade? Liksom, jag gillade ju liksom förvåningen på hans blick som man fick när den där cirkeln kom fram. Liksom. Ja. Oh, en annan scen där var ju med den där post-it-lappen. Mm. När Dracula förklarar för Renfield att han vill ta över världen och dominera den. Och säger att vi ska ta över världen. Och så han måla världens snyggaste jävla logga med blod. Det liksom med blod, det är Dracula. Och så på sidan panorerar de ner med kameran och ser man en liten post-it-lapp och Renfield. Det var ju ja, fruktansvärt bra gjort. Mm. Som du sa, en eftertanke liksom. Ja, ja. Ja, fruktansvärt kul. Hela hans lair i det gamla sjukhuset tycker jag var väldigt snyggt uppbyggt. Tanke på hur många blodpåsar som stack där efter väggen så kunde man ju nästan tro det. Men det här är något kultliknande på gång. Och till viss del så är det väl korrekt. Och jag gillar ljussättningen med blodet där. Mm. Så ljuset bakifrån och så blodet som lyser upp. Det var jättesnyggt iscensatt. Påminner mig lite om Underworld här med de ska återuppliva. De sitter där vid kistan i den där stolen med alla slangar i ryggen. Ja, just det. Ja,
Samma koncept var det. Kanske blev inspirerad därifrån. Tänkte jag också att det var en skön blandning av musik i filmen. Ja, det var det. De liksom passade in väldigt bra. Ja, det har ju lite stämningsmusik då, men också lite sån här, ja, moderna låtar som klipps in liksom i de här slagsmålscenerna och annat. Några övriga tankar då? Eller vad som kunde ha gjorts bättre, tycker ni? Det är alltid, det är en svår fråga. Jag tycker att de har lyckats väldigt bra. Jag vet inte om det hade tillförts till handlingen, men det hade ju varit kul att liksom sett bara liksom en kort tillbakablick liksom från Renfields liv innan han träffade Dracula, med tanke på att Dracula liksom hånade honom lite grann att han lämnade sin fru och familj för att, ja, när han spelade offer där, ja. Liksom att du övergav din familj och sådär, ja. Då hade man kunnat gjort en liten tillbakablick av liksom, liksom ett traumatiskt ögonblick och liksom tänker tillbaka på det. Skulle också vilja säga lite grann mer, ja, men från slutet av den originella Dracula och vad som hade hänt mellan alla decades. För det var i princip, ja, men slutet av original Dracula och sen är current day, mer eller mindre. Ja. Hade varit intressant att i alla fall se något steg däremellan från, ja, tills han nästan var i sin mänskliga 20-årsålder tills han hade alltså levt i 60 år, 80 år, 40 år. Hade ju varit intressant, tycker jag. Ja. Bara se hur han mentalt har blivit. Till viss del, han var ju slav hela den här tiden, men från att han har varit slaven som var ganska hjärndöd från originalfilmen till att han började gro en spine, backbone, ja, hur som haver. Det är lite svårt att bli övertygad att han var som hjärntvättad till att han började stå mot Dracula. Jag håller med, jag hade också velat se liksom tillbaka blick innan han for iväg på resan till Dracula, liksom, så man fick se hans familj mer. För då när han väl tar upp det senare i filmen, så känns det som att han hade fått en mer dramatisk liksom effekt. Mm. Liksom att han har övergett sin familj. Men det kan ju vara möjligt att de hade tänkt det också, bara att de kände att filmen redan är så fruktansvärt komisk, så det känns som att den, det hade inte gett så mycket. Det hade bara kostat mer. Mm. Så ekonomiskt så hade det inte liksom tillfört så mycket. Ja, det stämmer nog. Alltså det är liksom det enda jag kan komma på. För annars så tycker jag att den har ju varit underhållande från start till slut. Det håller jag med om. Det var en väldigt underhållande film. Jag tycker den är väldigt lyckad. Den gör det en film ska. Den ska underhålla. Jo, underhålla gjorde de. För det är tydligt att det är en sån film. Det är komedi, actionkomedi. Den ska underhålla. Jag ska inte ta den för seriös. Det behöver inte vara seriöst eller nytänkande eller någonting sånt. Underhåller den liksom, hade du kul när du såg den? Ja, men då har den lyckats, tycker jag. Även om det är en komedi så har de väl också relativt viktiga meddelanden till de som känner sig fast i en relation. Ja, den har ett bra meddelande. Ja, det har den verkligen. Och på det sättet så gör den inte så mycket hån av de som har varit utsatta heller. Ja, till viss del. Vissa i relation till Dracula kan vara ganska brutal, men ja, bra meddelande för det. Det visar också att man måste kunna skratta åt det också. Oh, jo. Allt det negativa måste man kunna skratta åt, för då är det lättare liksom att ta åt sig och smälta, ja, konversationen. Gör det lättare att bryta det negativa om man skrattar åt det. Ja, oh, jo. Ibland måste man sluta se sig själv som ett offer för att kunna liksom gå vidare. Mm.
Så det är väldigt bra meddelande. Från en väldigt komisk och brutal och väldigt blodig. Köttig och blodig film. Så det är, ja, starkt av dem att få det så komiskt som de fick det. Utöver det så kan jag inte tänka på något annat heller. Nej, men det är samma här. Några övriga tankar och idéer på nästa gång? Jag hade varit lite sugen på att se Sisu. Som kom ut för något år sedan. Mm. Jag har inte hört talas om. Vad är det för film då? Slutet på andra världskriget. En guldgrävare i norra Finland som ryker ihop med nazister. Okej. Okay. Låter intressant. Ja, det kan vara intressant. För att inte bara minnas om jag har sett någon trailer på eller någonting. Ja, det är ett alternativ i alla fall. Jag får ta med mig en bunt filmer till nästa gång så får vi se. Jo, men visst. Ja. Annars så, vad heter det, om någon av er lyssnare har några idéer så liksom skriv gärna en kommentar eller, och jag hoppas att ni gillar det ni har lyssnat på. Så gilla gärna videon och prenumerera gärna på Studiorex. Ni hjälper både oss och andra projekt från Studiorex. Så att, ja, annars får jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Hej då.